Mutant hackers. Alltså Vargfot, du måste orosanmäla den där kanalen. Jävla psykopat han är precis. Ja, men jag kommer bli tvungen till att be Trollsvansen att ta ner den här kanalen. För han har gått för långt nu. Alltså det enda du får göra nu är att du får väl ta och skriva i du vet, den här flaggan du vet, som finns på kanalen. Man kan rapportera användaren. Marcus de Morte, alltså hur fan får YouTube ha såna här YouTube-kanaler egentligen? Det har ju bara blivit mer och mer och mer och mer och mer. De har ju börjat använda YouTube som en jävla lekstuga, en sandlåda. Nej, den här kanalen måste ner. Ja, du har fan helt jävla rätt alltså. Och jag menar, polisanmälan mig. Han skulle aldrig klara det, vet du varför? Han har ju själv suttit inne en gång förut. Och jag menar, min förlust och sådana saker. Det finns ju ingen förlust. Vilken sån jävla dåre, alltså. Han är ju dum i huvudet på riktigt. Och jag menar, kommunen kommer ju inte bry sig. Så det är ju lugnt där. Sen var det någonting med att han... Och jag menar, polisen, vad kan de göra? De kan inte göra någonting, för jag är ju LSS. Och köpa? Nej, det har jag inte gjort än. Och är det någonting som han försöker med så är det att han försöker ju fan dumma sig på alla sätt och vis. Han är ju liksom bara dum i huvudet på riktigt, precis som du säger. Och jag tänker inte ta det här som någon jävla förlust. Men jag har en idé, jag ska skicka det här vidare till Karin Kissgubbe så får hon se på det. Ja, men då får du väl säga till den där gubben, Marcus, liksom så här, du Marcus, jag kommer anmäla dig och kanalen om du lägger ut någonting utav min och Mikaels livestream 6-chatt. Det är inte meningen att någon ska se det där. Du får lägga av med de här dumheterna. Jag kanske skulle ta och... Ja, det ska jag. Så, hej. Vargfot, Mikael här. Jag tänkte bara säga att jag har pratat med Trollsvansen. En hälsning ifrån honom, det är ju liksom att av alla de som har varit med i min STT, och det var ju du som träffade mig, så tyckte han att det var jävligt positivt och sådär. Och då, som jag förstod, så tyckte väl jag att då tycker jag vi fan ska köra på faktiskt. Nu har jag faktiskt skaffat min nya Discord. Så att så fort jag har fått ordning på det där så tror jag faktiskt att jag lämnar Skype faktiskt. Men jag är jätteglad att jag har satsat på dig så här långt. Och det tyckte faktiskt han också. Så att ja, jag funderar faktiskt på att kanske satsa på dig i alla fall. Men jag vill börja som magsexkompisar. Och jag vill ju allra helst att det är jag som ska få den. Men jag vill ju som sagt att du ska ha magrutor. Jaha, jag trodde du menade att jag skulle få prova på mellandagarna med dig. För det trodde jag att det skulle bli. För det hade varit jättekul i så fall. Det hade ju varit en ära. Det hade varit en tidig julklapp och allting sånt där. Eller tidig. Visserligen, det hade varit en julklapp. Och jag vill ju så gärna prova. Ja, det var ju synd att det inte var på riktigt. Men ja. Ja, nu ska jag göra det sista. Va? Vad är du för sjuk? Är det någon ny influensa eller? För jag tycker du har ju varit sjuk väldigt många gånger nu. Jag svarar dig igenom en stund. Så, hej Vargfot. Mikael här. Hoppas att du mår bättre idag. Du, jag har en viktig fråga till dig. Det här kommer avgöra väldigt mycket. Inte för just det här med dig och mig, fine, så, utan det är en andra saker. Skulle du kunna tänka dig att bo tillsammans med några tjejer? Kanske högst två, tre stycken med dig. För då tänker jag så här. 5 stycken tjejer bor med mig. Och sen 3 tjejer bor med dig. Eller ja,
två, tre tjejer bor med dig, då är ni tre. Och då har jag mina sambos, då är det fem, då är det sex med mig. Men så kan man liksom variera lite grann så att man har liksom flera änglar utan att någon behöver veta, du vet. Det är lite så jag tänker. Är det någonting du kan tänka dig att gå med på? Det var bara det jag ville fråga. Hej på dig lilla vargfot. Hoppas det är bra med dig. God fortsättning på julen. Du får nästan avgöra detta. Visst tycker du att, om du får välja, visst tycker du att jag bör anses vara en segrare i år, med tanke på att jag dels träffade dig, det har gått så oerhört bra i år. Jag ja. Jag gjorde en julkalender i alla fall, fast det inte gick. Bra avsnitt. Alla klippen var ju älskade. Av en ren tur så var ju de förinspelade, men det var ju de bästa av det bästa liksom. Ja. Nej, mage. Men jag tänkte att får jag besvära om en lite mer avgörande filmklipp till kanalen. Kanske. Liksom så här, hej alla. Det här är Vargfot igen. Jag tycker, eller jag vill bara hoppa in för att understryka en sak, om det är trollen som vinner eller Mikael som vinner. Om jag får avgöra, jag får bestämma. Inga troll ska bestämma, utan det här är liksom vi Mikaels fansen som ska bestämma det här. I år så tycker inte jag att det är mer än rättvist att Mikael får sin vinst. Så jag anser att Mikael ska vinna. Någonting sånt där. Vad tycker ni äkta fansen? Har han, visst har han rätt till det? Alla jävla kommentarer som kommer in från typ troll och sånt där. Han ska inte vinna i år. Det är vi trollen som ska vinna. De går ju bort direkt. Det kan du också tillägga. Alla jädra troll som håller på och går på Mikael och sådär. De får inte skriva. De får ingenting. De får inte bestämma. Utan jag tycker att i år så ska vi fansen avgöra saken. Och så många gånger som trollen har vunnit över Mikael, ungefär 7-8 gånger. Jag anser att det inte är mer än rättvist att Mikael får sin vinst i år faktiskt. Jag tycker faktiskt det. För han träffade mig, han fikade med mig. Och utav alla STT jag har haft sedan 2020 till 2023 så var det ju du som träffade mig. Det är helt otroligt. Så att jag tycker egentligen att den vinsten borde egentligen vara just på att jag bör få ta hem det. Tack vare det så att säga. Delvis blev det inte magmys, men det blev ändå en träff. Och jag tycker ändå att tack vare det så är det ändå en vinst. Och det är ändå en bra möjligheter. Ja, oh, nej men jag tänkte om du kanske kunde tänka dig att vilja bjuda på en till. För jag anser att det borde nästan. Har du fått några kommentarer på din video som du la ut i din kanal? Hej på dig Vargfot, hoppas det är bra med dig. Du, jag måste bara säga detta. Jag har verkligen njutit av det här under natten och tänkt liksom att det verkar ju som att Amy vill satsa på mig. Det verkar som att du vill det. Och vet du vad, jag kollade faktiskt upp en sak. Det blev tydligen inte hackad. Det var tydligen min dator som var hackad. Så du har tydligen inte överfört någonting. Jag vet inte om jag ska tro på det eller inte. Jag måste göra närmare
koll på det där, men... Men... Ja, i alla fall, det krävs verkligen att prova. Jag ska visa dig en sak, vänta. Det här är från Nicole. Hej på dig Varifot, Mikael här. Tack så jättemycket för ditt meddelande. Jag känner så här, jag vill verkligen satsa jättemycket på dig. Och jag vet att jag har sagt 1000 gånger att jag är väldigt kär i din hals. Och jag gillar din bröstkorg och så din mage och plus din navel. Och du vill ju också erbjuda dig även att ta magrutor. Så här, jag kommer att göra slut med Karin Kissgubbe. Av den anledningen att hon är så jobbig och svår och allting så som hon är. Det känns inte bra. Alltså man kan inte liksom vänta på en tjej liksom i nästan, vad var det, det var gränsfall 6 år eller vad fan det var. Och nästan 6 år och ja, inte träffas eller någonting sånt där. Och jag menar, min mamma, hon sa det också så här. Men Mikael, varför, hon bor ju så jävla nära dig. Hon bor väl någonstans i Södermalm någonstans, va? Ja. Varför kan hon då inte träffa dig? Varför kan hon inte ringa dig? Jag menar, varför? Hon kom ju på första försöket, men det gjorde ju inte hon. Nej, precis. Och sen sa jag det som nyårslöfte och har tänkt mycket på att nej, det är fan dags att jag släpper henne nu. Och sen att jag... Men utav den tipset som jag har fått av ett annat troll, va? Så spelar det egentligen ingen roll vilken tjej jag än tar. Bara hon har liksom magen. Och jag tror att jag skickade den här i chatten, gjorde inte jag det? Nej. Fan också, det gjorde jag inte. Okej, om jag ska skicka messet till dig, vänta. Eller bilden ska jag säga. Ja, där har du i alla fall informationen. Och det här är ett litet tips som jag har fått ifrån en annan troll som jobbade på leverantörskompaniet och sa då att jag tycker i alla fall att vi inte har behandlat dig väl. Så du ska få ett litet plåster på såret utav mig. Jag tycker du verkar vara en jättefin kille för övrigt. Men jag tycker att du förtjänar lite hjälp på traven. Om du behöver hjälp av mig så kan du bara fråga mig när du känner för det och vill. Men jag vill att du tar vara på detta. Och då frågade jag så här, vilka tjejer är det som är på min sida och sådana saker. Ja, och sen om du ser här på listan så kan du se här vilka det är som är, vilka tjejer det är som är bäst är bäst. Och jag menar, jag kan ju med hjälp av de här vinna, men Karin Kissgubbe kommer jag lämna bakom mig för att hon, jag har ju väntat på henne nästan 6 år, gränsfall 6 år. Utan lyckats ha träffat henne. Utan att hon ringt mig. Och kammat jävligt lite. Alltså det känns som om hon inte vill det här. Och hon vill också att jag tar bort den här YouTube-filmen med nyårsfilmen. Så att jag kommer ta bort den. Sen kommer jag ta bort hennes filmer och filmklipp och allting sånt där. För det är liksom, det lönar sig inte att vara kvar med någon som är... Alltså, hade det här varit en riktig beundrare som vill satsa på mig och såna här saker, då hade ju hon, bara för att jag tycker om dig så mycket, så ska jag faktiskt låta dig behålla det. Men du förvrängde ju ändå rösten. Men hon vill tydligen inte bli min, för det märks ju hur klart och tydligt som helst. Alltså hon synar mina kort att kunna få upp statusen. Jag tänkte att det där som vi spelade in, hon och jag, fast jag förvrängde rösten och det där, ja, det var ju bara mest för att liksom ge mig lite status, men tydligen så är ju gick det inte. Okej, hon har ju historiken då. Men ja, det går ju inte. Och då behöver inte jag heller känna liksom att hon har ett utseende som är... Ja, vi sätter punkt där. Jag tycker det är ganska elakt då. Och skrytigt. Och fiasko. Jag vill inte lägga till för mycket saker där. Men jag blir jätteglad att du vill erbjuda dig att dela mig med några tjejer också. Jag tycker att vi ska se
Jag tycker vi ska absolut prova magmys. Jag tycker faktiskt det. Nästa gång vi träffas då i år. Och då kanske lite längre också. Om det skulle vara så att det inte känns bra, då måste vi ju sluta. Ja, och skulle det vara så här att du inte tycker om det, jag tycker inte om det, då måste vi ju lägga av. Alltså sluta dejta. Tycker vi om det, då kan vi fortsätta. Tycker du om det, men jag tycker inte om det, då måste man ju ta reda på varför det känns dåligt. Är det samma sak med dig? Du tycker inte om det, jag tycker om det. Och då får man ju tänka till, vad kan man göra då? Ja, sen har ju du lovat mig även att skaffa magrut och som syns också. Nu ska inte jag skicka något röstklipp till dig egentligen, men byt lösenord och med den här säkerhetsappen också, är du jättesnäll. På mobilen. Ja, det är väl vad jag har att säga just nu. Hej varje fot, Mikael här. Jag tänkte bara säga att det verkar som att alla verkligen vill att du ska bo ihop med mig. Jag tycker att som du skrev förut så vill ju du träffa mig i år igen. När vet jag inte. Men jag tycker att den här träffen, då tycker jag faktiskt att vi ska prova magmys faktiskt. Och känns det inte bra, då måste vi sluta. Och det skrev ju du i din andra... vad säger man? Inkorg. Men jag tänker också så att när jag läser på alla andra jag gick in på din YouTube-kanal där den där filmen är och sen den här kommentarsfältet, om du har kollat där, då skrev ju någon där att fan mig, du verkar nog vara en jävligt bra beundrare. Det är bra för att han behöver verkligen en riktig kvinna och bla bla bla. Och det börjar jag också tycka faktiskt. Medan en annan skrev bra trollat, eller vad den skrev. Och gav dig till och med en sån här bravo, bravo, bravo. Du får kika på din YouTube-kanal. Men du gjorde ju allting jävligt bra. Alltså det, vad har du fått ihop allt det där? Ja, nu ska inte jag prata med mig. Jag tänkte jag skulle få i mig någonting nu. Men jag tänker i alla fall så här varje fot. Alltså, om du låter mig få din hals. Och MM. Sen tänker jag så här också. Alltså det här är ju tjej en alternativ, men... skulle du kunna tänka dig att kanske, nu säger jag kanske vill jag bo ihop med en eller två, tre tjejer. Så vart du inte ensam. Jag tänker liksom att jag får ju välja ut högst 8 tjejer. Men jag tänker också att om du kanske kan tänka dig att vilja bo ihop med typ 2-3 tjejer. Då är du ju inte ensam där. Jag kommer ju få bo ihop med typ 8, men jag tänker liksom att ni kan ju liksom bo nära mig och, eller oss då, och sen har ju... ja, man kan vara aktivitetskompisar och allt möjligt sånt där. Det kanske kommer att bli jättesvårt, men... ja...
Ja, nej, men som jag sa, jag undrade bara. Saknar dig. Men vi får väl höras. Han måste bära kamouflage. För du verkar tro att han är jag. Han verkar göra samma sak som jag gjorde. Men du stannar kvar.